In Flames som ja, turnerat världen över ett tag, sålt miljontals skivor. Ska vi börja med att lyssna lite på hur In Flames låter? Det tycker jag absolut. Ja, men då gör vi det. Ja. Se om vi är med här. Låter den när ni turnerar världen över, men även när man står på scen så blir man ju hungrig förr eller senare, eller hur? Alltid. Ja,